Nu ska ni få lösningarna till matteprovet. Vi börjar med de här lite lättare talen som är på första sidan. Och då är frågan så här. Vilka av de här produkterna är större än 7? Och då kan man ju tänka så här att det är ju tal, 7:an ska ju då multipliceras med ett tal som är större än 1 för att produkten ska bli större än 7. Och det är ju den här, eftersom ena faktorn är 3,7, då kommer det bli mer än 7. Den där kommer bli mindre än 7 eftersom den multiplicerar med ett tal som är mindre än 1. Den där väntar jag lite mer för den är lite lurig. Den här ska vi ringa in. Ena faktorn är större än 1, så det här kommer bli något större än 7. Här 0,01 gånger 14, det är alltså en hundradel av 14. Det kommer bli 0,14, så det är ju väldigt mycket mindre än 7. Så den ska vi inte ringa in. Här så vet vi att 3,5 gånger 2 är ju 7. Och om vi multiplicerar med 2,2, då multiplicerar vi med lite mer än 2. Alltså måste det här också bli lite mer än 7. Så de tre ska vara inringade. Här ska vi placera ut ett decimaltecken på rätt plats. 7,2 gånger 3,79. Vi skulle kunna tänka att vi till exempel avrundar det till ungefär 7 gånger 4. 7 gånger 4 är ju 28. Och då vet vi att det bör vara ett tal ganska nära 28. Då måste 27,288 vara det som kommer närmast. Så där ska decimaltecknet ut. 0,5 gånger 14. Att multiplicera med 0,5 är samma sak som att ta hälften av talet, så att det är hälften av 14, alltså 7. Alltid när man multiplicerar med tal som är mindre än 1 och samtidigt större än 0, alltså mellan 0 och 1, så blir ju svaret mindre än det man hade från början. Samma sak här, 65 gånger 0,1, det måste alltså bli mindre än 65. Och eftersom man multiplicerar 0,1 är det samma sak som att ta en tiondel av 65, alltså 6,5. 6 delat med 0,5. Dividerar vi med 0,5 så är det samma sak som att dubbla. Så att svaret blir 12. Vi dubblar 6. Man kan också tänka sig hur många gånger 0,5 får plats i 6. Det är ju alltså 12 stycken halva som får plats i 6. Om vi vill tänka på det sättet. 6 delat på 0,1. Det är samma sak som att ta gånger 10. Man kan också tänka så här, 6 delat på 0,1, att vi förlänger både täljare och nämnare med 10. Då får vi 60 delat på 1, och det är ju 60. Så det kan också vara ett sätt att tänka. Men svaret blir alltså 60. 36 delat på 0,6, där skulle jag också göra så att jag förlänger. 36 delat på 0,6, förläng med 10. Då blir det 360. Delat med 6. Och 360 delat med 6 är ju 60. 9 delat med 1,5. Samma teknik här. Det är jobbigt att dela med 1,5. Så vi hittar något sätt att göra nämnaren lite lättare. Och det lättaste här tycker jag är att vi förlänger med 2. Då får vi 18 i täljaren och 3 i nämnaren. 18 delat på 3 är ju 6. 4 plus minus 0,3. Det är samma sak som 4 minus 3. Lägger vi till ett negativt tal blir det samma sak som att ta bort det. Så svaret blir 1 där. 5 minus minus 2. Det är samma sak som 5 plus 2. När minustecknen hamnar så där efter varandra så blir det plus. Alltså svaret blir 7. 3 upphöjt till 3. Det är samma sak som 3 gånger 3 gånger 3. Och 3 gånger 3 är 9. Gånger 3 är 27. 5 upphöjt till 2 är samma sak som 5 gånger 5. Alltså 25. Och så den sista här som bara kanske var lite lurigare. 2 upphöjt till 8 är 256. Vad blir då 2 upphöjt till 9? Och det måste ju vara 2 gånger så mycket. För 2 upphöjt till 8 är 2 gånger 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 2. Och 2 upphöjt till 9 måste då vara en till gånger 2 där. Alltså måste det vara dubbelt så mycket som 256. Och det är 512. Så då går vi vidare till nästa sida. Och här är det något svårare uppgifter generellt. 3 upphöjt till 3 plus 3 upphöjt till 2.
här vill jag också att man redovisar på något sätt hur man har tänkt. Så jag kommer ge några exempel på hur man kan lösa de här uppgifterna. Och det kan finnas en del av er som har löst det på andra sätt som också är okej. 3 upphöjt till 3 är ju samma sak som 3 gånger 3 gånger 3. 3 upphöjt till 2 är ju samma sak som 3 gånger 3. Och när man ska lägga ihop de här så måste man räkna ut dem alltså var för sig. För det här betyder ju 3 gånger 3 gånger 3 plus 3 gånger 3. Och då måste vi räkna ut multiplikationerna före vi räknar ut additionen. Det har vi lärt oss tidigare när vi har jobbat med räkneregler. 3 gånger 3 gånger 3 är 27. 3 gånger 3 är ju 9. Så 27 plus 9, alltså 36 blir det. Ett vanligt fel här är att man kan tro att det här är samma sak som 3 upphöjt till 5. Men då hade det ju behövt vara ett multiplikationstecken här också. Så det stämmer inte. Här, vilket tal ska stå istället för x så att likheten gäller? Och då är det ju så här att 5 upp, här har många testat sig fram. Och det är okej. 5 upphöjt till 13 delat på 5 upphöjt till 7. Och då vet man att vid division så tar man exponenten i täljaren minus exponenten i nämnaren för att få exponenten här i svaret, i kvoten. Och 13 minus 7 är ju 6. Så det är kanske det enklaste sättet att bara prova sig fram. Att x är alltså 13. Det man kan göra är att skriva ut alla de här 13 femmorna. Och 7 femmorna och 6 femmorna och se att det stämmer. Precis som jag har gjort i uppgiften ovanför här. Det är inte fel heller. Och det går att lösa den på det sättet. Här kommer vi till det här med binära tal. Det här talet ska vi skriva i det binära talsystemet. Och då är det smart, tycker jag, att man gör upp en liten tabell för det. Och då gör jag så här. Att jag gör en sån här tabell där jag börjar med 2 upphöjt till 0, 2 upphöjt till 1, 2 upphöjt till 2, 2 upphöjt till 3, 2 upphöjt till 4. Och så fortsätter vi så här. Jag tar de 8 första eftersom det är 8 siffror i talet här. Så gör vi en liten tabell av det här. Kan vara bra att skriva ovanför vad det är för typ av, eller vad det här blir också. 2 upphöjt till 0 är 1, 2 upphöjt till 1 är 2, 2 upphöjt till 2 är 4. Så fortsätter vi så här, 8, 16, 32, 64 och 128. Och då är det faktiskt bara att vi sätter in de här. 1, 0, 0. 0, 0, 1, 0, 1. Nu har vi skrivit det som står där. Och då vill vi veta här, vad blir det i vårt vanliga talsystem då? Jo, 128, 1 gånger 128. Och så 1 gånger 4 ska vi lägga till. Och så en etta. Då blir det 133. Och så avslutar vi med att vi ska skriva talet 261 i trebassystemet. Då gör vi en sån här tabell som vi gjorde när vi gjorde den här uppgiften med binära tal. Men då har vi ju 3 som bas. Så då skriver jag 3 upphöjt till 0, 3 upphöjt till 1, 3 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 3, 3 upphöjt till 4, 3 upphöjt till 5. Och jag stannar där och det är eftersom jag vet att vi inte behöver mer så. Men vet man inte det så kan man göra några steg till. Och jag skriver också vad det motsvarar här. 3 upphöjt till 0 är 1. 3 upphöjt till 1 är 3. 3 upphöjt till 2 är 9. Och så fortsätter det så. Det blir 3 gånger mer i varje steg. Då får vi 81 här eftersom 27 gånger 3 är 81. 81 gånger 3 är 243. Och så ska vi se då vad motsvarar 261 i det här systemet. 261 i våra talsystem. 261, då tänker jag att för att hitta det så behöver jag ju använda en del av de här. 243 skulle jag kunna använda, alltså en sån. Vad har jag kvar då? Jo, då har jag 18 kvar. Då skulle jag kunna ta 2 stycken nior. Alltså 2 sådana, en sån va. 243 plus 2 gånger 9 är ju 261. Och så får vi fylla på med nollor på de andra. Så att svaret blir då att det blir 1, 0, 0, 2, 0, 0. Och så kan man skriva så här, 3 under
där lite nedsänkt för att visa att det är trebassystemet. Där har vi svaret på den.